innan jag börjar så vill jag bara berätta att jag har jobbat med ett projekt som jag fick idén av när jag tittade på en film på YouTube som där de tecknar och var i mitt teckenspråk. Och då så har jag en teckenspråkkör som består bland annat av assistenter och vad kan man säga, halva till munkhäppan i alla fall. Men då så ska vi, då ska jag sjunga på och ska de teckna den här. Så jag önskar er lycka till. Nah, I'm not.